Henrik Larsson. Oj, oj, två gånger om och så träffar han Jon Persson i huvudet. Persson garvar. Så lite roligt ut, det var som ett flipperspel. Och Jon Persson var den där saken som studsade bollen vidare. Han får den fint i pannan, så det var ingen större skada skedd med Persson. Han var alltså tillbaka efter fyra frakturer.